Jag sover hos vänner ibland så att men det är mycket det här projektet som driver mig och att gå I affärer och hitta bra material och så till bygget. Men då sa när jag var hos kompis så såg jag på nyheterna och såg på nyheterna att de senaste nyheterna om just det här med Volvo är att de tänker expandera faktiskt ganska mycket. Så det kopplar jag ihop med det här då att med magasinerna här som ska byggas upp här. Det sägs att det är Göteborgs hamn som ska magasinera här sina varor då. Och sen leverera fram och tillbaka mellan hamnen och men å andra sidan så sägs det också att det är Volvo då så att jag vet inte hur det ligger till där egentligen. Jag tror att det här med hamnen är svepskäl och egentligen att det är Volvo som ska bygga logistiskt center här va. Och för hamnen vet ju ingenting om det här tydligen då. Stod det I GPs artikel. Så ja. Själv så ligger jag då I tältet eller nu I pyramiden och lyssnar på alla ljud och sånt och jag hör ju direkt om det sprängs eller om det motorcyklar som åker kring här eller om grävskåporna skulle komma igång. Så jag håller min granskning på det här området och jag är väldigt tacksam att ni också granskar och att ni bevarar Kolsredgruppen som håller på med opinionsbildning och grävande journalistik och sånt. Det, att ni jobbar här ute. Så de som jobbar här på lägret har ju fullt upp med lägerjobbet så att säga. Så jag har tyvärr inte så mycket tid till att göra det. Så jag är väldigt tacksam för er hjälp.